Hej allesammans, välkommen till ännu en video med mig, Svensk Drama. Tack så hemskt mycket för 1 miljon visningar på min kanal. Ni är riktigt grymma och jag vill bara tacka er för all den supporten ni har gett mig. Som ni kanske vet så skulle jag gjort en face reveal vid 10 000 prenumeranter. Men eftersom att kanalen växt så otroligt snabbt under de senaste veckorna så har inte jag hunnit förbereda än. Men håll ögonen öppna för det kommer komma en face reveal riktigt, riktigt snart. Så där, nu ska jag inte stressa mer utav er tid så vi slänger oss rätt in i nyheterna. Joakim Lundell har släppt sin låt All I Need på Spotify och på sin kanal Joakim Lundell. Många tycker att det är en copycat utav låten Alan Walker. Men det som är problemet med de här kommentarerna är att Jockeboy har faktiskt gått ut och sagt att mycket av hans inspiration till den här låten är just Alan Walker. Så istället för att kommentera att han kopierar Alan Walker kan ni väl skriva att det är bra att han gör någonting annat än pranks i alla fall. Nu över till en nyhet om Sampe V2 som igår den 14 februari satt och streamade helt lugnt med cirka 500 viewers när plötsligt han får en host utav ingen mindre än Anomaly. Den här youtubern Anomaly har cirka 1,5 miljoner prenumeranter på sin YouTube-kanal. Och det här var Sampe V2s reaktion. Det händer inte! Aj, här har mina fina pyjamasbyxor på mig igen. Tja! What the fuck! Är jag Anomaly? Han lägger subben! Varför kommer ingen ljud? Anomaly! Nej! Varför kommer ingen ljud när han subbar? Ey, chilla, vänta! Vänta, vad? Men alltså, är du skön? Alltså, driver du på riktigt? Är det skön? Jag hoppar ut genom det där fönstret nu. Alltså, nu, det är nu det händer. Nej, men på riktigt! Alltså, det här händer inte. What the fuck? Det här är en joke! Det här är ett skämt! Hello everyone! I'm Sampe V2, Swedish CSGO players. I suck dick for cheeseburger om donken. Åh, jävlar, vad händer? Vad händer med Alan? Varför kommer du upp så här? Vänta, vad händer? Alltså, jag skakar på riktigt. Åh. Steroids, yes man. Steroids. Nej, men är det ett skämt eller? Alltså det här finns inte. Vad händer? What the fuck? Är det så jävla bugg? Varför kommer den jävla musiken ifrån? Jag fattar fan ingenting. Jag fattar fan ingenting. Varför jag hypar? Ja, jag fick en host av Anomaly. Så där, vi går vidare till en nyhet om Spotlight Central som det har varit väldigt mycket drama om det sistone. Så Spotlight Central har nämligen lagt upp en video där han förklarar att han har skrivit med Hydra och sagt förlåt helt enkelt. Och i videon säger han att anledningen till att han ville få ner Hydras kanal var för att Hydra gjorde content som skadade andra. Och därför ville han helt enkelt ta ner Hydras kanal bakom hans rygg. Och med hjälp av en film och lite editing så lyckades Spotlight Central i sin video förklara dramat rätt så bra med detta klippet. Nu över till en nyhet om Hydra som har bestämt sig att gå över till Minecraft helt enkelt. Kolla här. Tjena allihopa och välkomna till en ny video på min kanal här. Nu kanske ni tycker att det här är lite konstigt att jag spelar Minecraft med Keku Cake. Varför gör vi det, Keku Cake? Hej, vi har
eller till mestadels Hydra, men vi har bara fått väldigt mycket hat om vårt content för vi är för mycket, vi är för mycket satir, vi är för råa och börjar få väldigt mycket hat på Twitter och lite här och var. På så Twitter har det varit helt otroligt med, nej jag vet inte vad. Det har varit krig, så nu ändrar krig. Ändrar vi content. Så att jag sa att det kommer ske lite förändringar på kanalen och här har ni det. Alltså, jag har alltid drömt om att vara en Minecraft-youtuber. Som ni hör kommer Hydra gå över fullt till Minecraft. Nej, inte riktigt, men han kommer göra någonting annat än en roast i alla fall. Det var alla nyheter för idag. Vill ni vinna 1 miljon kronor, klicka då på gilla-knappen. Men vill ni spela Minecraft med självaste Hydra, ja, prenumerera då. Så får ni ha en fortsatt trevlig dag. Hejdå!